Jag heter Katrin Näsmark. Jag är konstnär. Färg betyder, det betyder väldigt, väldigt mycket för mig. Och jag har förstått det i och med att när jag har varit ifrån mina färger eller min ateljé för länge, så kan jag nästan känna att det skakar i handen. Att jag måste komma tillbaka till och se mina färger och känna på dem. Och det är nog som ett gift, tror jag. Jo, men jag ser också färgen som, man kan säga, som toner när man skapar musik. För när jag målar så ändrar jag hela tiden om färgerna och i dess möte med varandra. Och det jag kan se är lite som att när man sjunger och försöker hitta olika toner som passar och kommer i harmoni med varandra. Så tror jag att jag ser också färgerna som en musikalisk flöde på något vis. Eller som en dans. Man försöker hitta, om man dansar med en partner, så försöker man hitta en rytm i danssteget, i musiken. Så att jag tror det hänger ihop lite grann. Och det är det jag ser, tror jag, i och med att när jag målar så är det aldrig konstant, utan det fortsätter och jag ändrar. Och det kan jag hålla på så tills jag känner att det känns klart. Och det kanske är så som med musik, att där måste man också treva och leta och hitta toner som funkar med varandra. För det till syvende och sist handlar det ändå om harmoni, tror jag. Det är ju oftast mötet färgerna emellan där det uppstår någonting. Och kanske inte just den enskilda färgen i sig. Man pratar mycket om att vad är din favoritfärg eller sådär. Så är det nog inte det som jag är intresserad av, utan det är färgerna tillsammans som bildar eller skapar en känsla, en stämning eller ett djup eller ett ljus. Så det är så, färgen har så många uppgifter. Vad fint det blir, vad spännande. Den står man ju hela dagen här. Jag skulle nog inte kunna leva utan färg faktiskt. Och om jag skulle åka till en öde ö, så skulle jag ta med mig en massa färg. För det har nog blivit, jag har nog blivit beroende av färg.